är vi i Orsa på deras hembygdsgård och bredvid mig så har jag 2 dräktsömmerskor och också systrar. Det är Kristina Westerhagen och Eva Hårdén. Och nu ska vi få veta mera om Orsa-dräkten. Kristina, vad är det för fin dräkt du har på dig? Jag har högtidsdräkten på mig som den ser ut med grön magd då, och det här röda halsklädet kallar vi för. Och svarta rynkade kjolen, rintatjuslan som vi säger i Orsa då. Och Mora har ju likadan kjol, fast då har de lite en annan böd och ja, annars är de lika. Och röd böd här då, vanlig klädesböd. Och böd, det är livdelen då kan Ja, man säga. och den sitter ju fast i kjolen med ett vävt kvardband som det heter. Och sen har jag tupporna här och de hör ju till gröna magden. Och efter gammalt så hade man ju det satt fast på något som heter glansmagden, som ett vaxat tyg då, eller rasktyg. Och det var ju det finaste man hade, för det var köpetyget. Och det fick man då till, och det här har väl varit som en brudgumsgåva när man skulle gifta sig, så satt man det här då på den gröna glansmagden. Men idag så har man ju de här lösa och de används bara till grön magd. Man kan ha dem till den röda, men det är det finaste som ska vara till den gröna högtidsmagden. Och det är många olika tyger i den. Ja, det är ju köpetyger. Det var siden och det var allt fina bomullstyger och man kunde ha julgransglitter i det. Och det var allt vad som man tyckte var fint för. Så att du har högtidsdräkten, det ser man då på din gröna magd. Ja. Och sen att du har de här mer gula broderierna då på ditt halskläde då. Orangea kan man. Så det är olika lite färger man har dem. Mm. Eva, vad har du för variant då? Jag har skördekjolen. Det är alltså en linnekjol som är plisserad så här. Som man använder då från kanske maj fram till september. Kallas för skördekjol eller sommarkjol. Och jag har ett rött livstycke också. Och jag har ett köpetyg som kallas för rosenböd. Egentligen från Norge det här tyget. Och det är invävda rosor. Och sen är det de här sedvanliga mässingsspännena vi har då. Och du har ju en blå magd och sen har du blåa broderier på ditt och de här halskläde. blåa broderierna, förr så har vi förstått att det var egentligen det finaste, för det var svårt att få tag på färger. För att allra först var det ju egentligen sytt med ofärgat, blekt. Och sen kom det här blåa. Och det är idag, tycker vi, väldigt fint att ha det tillsammans med linkjolen. Men det är inget fel att ha det röd-orangea heller. Nej. Men till exempel om jag går på en begravning så väljer jag hellre att ha det här då tillsammans med den svarta kjolen för att få det mer dämpat. Ja, just det. Och då väljer vi också sen en svart magd också då. Ja, för ni har ju också lite olika färger på era magder eller förkläden då. Ni säger också magder precis som i Mora då. Och det svarta, när har man det då? Det är sorgemagden. Då är det Och sorgemagden. långfredagen kan man ha den. Och långfredagen. Och det är samma likadana ränder. Det ska vara 7 ränder och sen en röd lite längre ner. Ja, och det är lika på den blåa. Och man kan även ha en vävd magd med en hel röd sån här, och då broderar man på med en 6-söm. Och då det varit lite annorlunda. Och även finns det en klädesmagd i grönt. Och då är det också en bred list här med en 6-söm och en kedjesöm på. Olika broderier. Ja. Och då kan man brodera in initialerna på kvinnan som har den. Om vi säger, om pappan hette Erik, då är det Anna Eriks dotter D. Alltid D ska vara med. Om flickan heter Anna, då Anna Eriks dotter. Och så kan det vara årtalet här till exempel. Så då har vi högtidsmagden och vi har sorgemagden. Och det här är i advent och i fastan. Och det var också i gåbortsmagd har man ju sagt att man kanske satte på sig den här för att vara lite finare då. Men gamla tanter har suttit med de här blå magderna väldigt mycket till vardags. Så de vi ser idag, blåa magder begagnade, är oftast väldigt nötta. Jaha. Det är intressant. För då har man haft dem också till vardagsmagden. Ja. Men sen ligger det ju en här också. En röd. Det är andra dagens magd.
Och det följer ju kyrkoåret, färgerna egentligen. Så under pingst, då är det ju rött i kyrkan. Ja. Och under trefaldighet då är det ju grönt liksom. Och advent och fastan då så är det ju blått. Så det följer lite där. Så den här är under den gröna magden. Så till exempel på de stora högtidsdagarna, jul, påskdag och midsommardag, pingstdag, då ska alltid vara grön magd. Alla Annars dagar. kan du variera magderna som du har då. Ja. Och du går aldrig på en begravning med en röd eller blå kan du ha om den är inte för skrikig. Aha. Annars är det svart Annars magd. är det svart. Och aldrig en grön magd på en begravning. Och sen har vi ju om vi ska prata förkläden eller magder då, så finns det ju en till då. Ja, det här är skinnmogde, skimpan då, Ja. damskimpan. Och det använder man ju till vardags när man var på åkern och gruv. Här har vi de slipstensgruvorna. Ja. Och där var det ju kvinnor också och då hade man ju skydda. I regel hade man väl nog kanske randigt förkläde under, man hade ju inte de finaste magderna på sig. Och sen hade man skimpan då utanpå. Så det är då till vardags då som man har den här. Sen har ni ju lite olika huvudbonader. Vi har ju 2 små fina dockor här. Och hon är ju klädd som du, men hon har en annan huvudbonad, eller hur? Itta i krippatten. Kripphatten. Krippatten. Atten. Och det är barnmössan. Så där hade man väl då, ja, så länge barnet var upp till 5-årsåldern kanske. Och sen då kom det trasor hade man ju på flickor för också. Är det som ett kläde? Eller Nej, det är en bomullstrasa. kunde bara en man ha. trasa, Ja, jaha. på huvudet. Innan konfirmation och sen efter konfirmation då hade vi en sån här konfirmandsnibb. Ett rektangulärt tyg. Det här är barnet först då, Ja. och sen kommer Med konfirmanden. Då hade man inte röda band för en ogift kvinna har ju rött band på sig och gift kvinna har vitt band. Ja. Och sen, men här har man bara snibben. Och förr då hade man första dagen på konfirmationen den här och andra dagen så var det flaxen. Det var det här. Då kommer det en Loket. till då som heter flax. Då ska vi se Eva, du har en flax där. Och det är ju egentligen kyrkhuvudbonaden det här. Man har kelinghatt som det heter. Ett liten mössa som satt på kulten ovanför kårarken då. Och sen den skulle synas genom. Här syns det. Så genom det här hålet som vi ser där som du har, där kommer kelinghatten Ja. ut då. Och Och sen det hade ska- man den här flaxen ovanpå då. Mm. Är det någon skillnad på dem där? En har blå broderier och en har orange. Ja, jag har då sytt en i blått därför att den ska matcha det här blåa. Ja. Och då har du den orangea Ja. när du sätter på dig den. För att det ska gå Men ihop. har den färgen så att det tonar. Har man det sytt i oblekt då kan man ju ha den till både och. Så att det finns många som gör det också. Det är ju smartast. Men vad har du för huvudbonad då? Ja, det här är en senare man har hittat i en gård nere i Holen, Bångsgärdet. Och vi tog fram den här genom slöjdlaget, man hittade den där. De har väl haft det på åkern och jag tycker den här är väldigt behändig att ha på sig. Då var det sytt med bara en sträcksöm här ner till. Sen sydde jag på lite här bak på bakstycket, en fyrsöm och prickar så vart det lite mer. Och den är bra att ha på sig, den här är lite mer, tar emot. Ja. Och den Det- kallade du för lurka. lurka. Eva, har du någon annan Ja, huvudbonad? jag har någonting som förr kallades för white mogdi. Det är en rektangulär bit som är formad så att jag sätter ihop den med veck bak och ett spänne. Och då kallas den för överklä, huvudklä. Överklädd. Överklä, bara för att få skydd också för håret. För att kvinnor förr hade alltid någonting på huvudet. Ja. Och en knypplad spets fram. Och till det här då så är det naturligtvis, som inte ni har på er nu då är det ju olika tröjor då också. Kvinnotröja som är blå, som ni har till lite, Det här är Högtid. kyrkplagget då. ja, Och den vita här då, det är ju vardagsplagget. De ser likadana ut. lika sydda då. Ja, fast Ja. här har du ett svart uppslag och här är det uppslaget helt så här. Då. Annars är de lika. Och på vintern då har man kasungen, Ja, skinntröja. och den kallar ni för kasung. Ja, och då
under den blåa om du ska vara korrekt klädd. Då har du skinnkläderna under tröjan. Under den. Och sen ska det vara då en sidenfranstrasa med silkes fransar. Och så är det broderat mitt bak med en sidentråd, alltså silketråd, en ros eller någonting. Men vi måste säga någonting om herren också, eller hur? Och det här är väl en typisk Orsa-karl då? Ja, han har blå strumpor på sig. Ja. Och så ska det vara knäband här, knibälte. Ja. Så det är ett strumpeband som håller den. Och sen är det gula, ändra skinnbyxor eller sämskinnsbyxor då. Mm. Och så är det skimpan. Ja. Och den sitter ju under livstycket här. Ja. En hel skimpa upp här. Och sen blå livstits. Ja. Och en vit skjorta då. Och blåa tuppor här. Och han kan också ha sen såna här tröjor då Ja, som vi har tittat precis. på förut. Ja. Samma som dam. Ja. Och på herrtröjan så är det skinnkantat här och skinnkantat runt det ficklock då på herren. Men nu är ju ni 2 sömmerskor och jag vet ju Kristina, du har många kurser här i Orsa. Ja, Hur tycker du intresset är för Orsa-dräkten? ja det har gått uppåt igen. Det var Ja. lite dåligt ett tag men det finns intresse och det är väldigt roligt. Och det kommer många yngre damer och flickor som vill sy. Det tycker jag är trevligt. Men om man skulle vilja skaffa sig en Orsa-dräkt då, hur gör man då? Ja, man ändå tar kontakt med mig. Jag finns ju, och det står i annons i tidningen och genom slöjdlaget också. Och hembygdsföreningen. Ja, hembygdsföreningen. Föreningen, ja. Och mycket av de här rintartjosslarna går ju inte att få tag i nya idag. Nej. Då måste man få tag i en gammal. Second hand. Vi har ju begagnade dräktdelar. Många lämnar till oss och Ja. vi förmedlar och säljer. Ja. Och då kan vi pytsa ut olika delar. Och de här går att kemtvätta, de blir jättefina. Jaha, vad bra. Och då gör man om det och ändrar om man gör en ny böd eller renoverar den som är. För det går ju att flytta ut, ta ut och ta in. Anpassa lite Ja, då efter. så det är jättebra. Och skarva banden, kvadbanden eller förkorta och sånt där. Så att det är mycket möjligheter. Så återväxten är ändå rätt bra då? Det tycker vi nog, ja. Ja. Så det, Vad roligt att få komma hit till er och få höra lite mera om er fina Orsa-dräkt. Och just vill säga det att det är ju många som känner att de har växt ur sina dräkter. Ja, just det. Och då kan man ju faktiskt förstora både överdelarna och halskläderna är sämre att förstora, men just överdelarna man kan förlänga och bredda ut. Och som Kristina sa, sy om kjolarna i midjan. För att det är väl det som händer, för att här är det vanligt att man får sin första dräkt vid konfirmationen. Ja, just det. Om man sen kommer upp i ålder där man kanske har fått barn och så växer man om. Det är oftast så i alla fall. Ja. Och sen är vi ju lite större idag också. Ja, vi är det. Vi ser Längre det. framför allt. ja, kanske. mycket större. Det ser vi på mansdräkten. Det är väldigt små äldre dräkter som vi får hit. Alltså så många pojkar. Och liksom konfirmanderna. För vi har faktiskt fått till så att nästan alla konfirmander vill ha dräkt på sig. Så vi har en väldigt bra dräktkammare här på hembygdsgården som folk får hyra dräkter. Och det är mycket bra utnyttjat. Då hoppas vi att det är ändå fler som hör av sig när de får se det här fina avsnittet om Orsa-dräkten. Då. Ni ska ha stort tack Kristina och Eva för att vi har fått komma och prata med er. Tack själva. Stort tack! Trevligt. Tack.